Kapten! Ja? Måste du ha den där hemska dockan? Ja, ser du inte vem det är? Nej, kapten. Det är kapten Sand Arnes Anne bor i den där dockan. Den är läskig, kapten. Kan du inte ta bort den? Nej, men det är en relik, en trofé som visar att jag står över. Kapten Sandarnen inte finns till livet. Jag tycker inte om den. Nej, det vet jag väl. Du får väl göra något. Ha, så! Kapten, kolla! Kolla vad ful han är! Han ser lite uppblåst ut. Svunnat till lite senaste dagarna. Kapten Sandarn! Åh, vilken ballongskalle! Jag har luft i tankarna där! Han är så dum så huvudet blåser upp när han kommer blåsa där i himlen!